Den viktigaste frågan för mig, det är arbetet mot kriminalitet, gängbrottslighet. Det hemska med det här är ju att det växer och tar över olika områden i samhället, bland annat välfärden. Och så småningom kommer också det här till oss i Hyltebruk. För det stannar inte bara vid de stora städerna. Och då gäller det att kommunen har en beredskap för det här. Så att de inte står handfallna som alla många andra kommuner har. Till sist vill jag också betona att brottsoffren är viktiga för mig. De glöms ofta bort och istället så är allt fokus på brottslingen. Vi får inte glömma att bakom varje brott finns det många som är offer. Jag heter Bo Gunnar Åkesson och jag kandiderar för Moderaterna i kommunfullmäktigevalet.